Hur tycker du har funkat med speglar och toaletter och allting med massa tjejer? Badrummet har ju varit ockuperat. En typisk morgonfix på Orust har varit gå upp, gå och tvätta av sig lite. Och sen kör ju sminket från bas till mascaran. Först kör jag lotion och sen kör jag primer. Sen kör jag foundation, sen kör jag lite concealer. Sen kör jag lite solpudder, lite rouge och lite fast slutfinish. Och så om jag känner för att ta lite ögonskugga, kanske lite mascara. Sen har jag ju lösögonfransar nu med. Jag tror att ni ska på bal. Bo med tre tjejer är ju inte helt smidigt. Jag tycker väl att det tar lite väl lång tid för tjejerna att göra sig i ordning. Nu är jag nästan klar. Nästan färdig. Härligt. Det är ju ingen idé att tro att man ska få tillgång till sitt badrum på ett par timmar på morgonen. Man får gå ut och pissa i skogen liksom. Vad ska man göra? Jag vaknade i natt klockan 3:30. Och till och med då var det upptaget. Och någon nere och kissa eller duscha eller vad de nu gjorde. Ska man ha barn och sånt i framtiden och man har mycket att göra sådär, så kan man nog inte hålla på så. Som de tjejerna jag har hemma nu gör. Börjar ni bli färdiga tjejer? Mm, snart. Vad bra. Jag har nämligen lovat att passa lite barn nu förmiddagen. Okej. Okay. Är du och Ida? Ja. Vi tar på någonting med dem bort på gården. Kan vara lite kul. Mm. Spännande. Mm. Ska vi gå nu? Ja, vi går när ni är färdiga. Ja, så jag är klar nu. Vi väntar till lunch. Men jag går ner och väntar. Så går vi bort till gården när ni är färdiga. Mm. Bra. So I'm showing Monday, I was hoping someday.